1966 var senaste gången en rak serie avslutades med en final mellan ettan och tvåan. Då vann Djurgården före IFK Norrköping. Detta är Göteborg 1 november 2009. Fortsätter att slå bra hörne med sin vänsterfot och där kommer väl 1-0, ja visst gör det det! 1-0 IFK Göteborg! Thomas Olsson. Niklas Alexandersson som är på väg in. Kommer Martin Mutumba efter den misslyckningen från Lund. Mutumba, passningen till och där kommer Flavio sättet! Antonio Flavio 1-1 och AIK har just nu SM-guldet. Ja, de började den här andra halvleken riktigt bra. Kom högre upp i planen. Vann en hel del dueller och så helt plötsligt så får man en möjlighet i straffområdet så kommer Kenny Pavey. Mutumba i mitten. Dooley Johnson. Kärnström här ute. Daniel Kärnström för AIK. Ska han få avgöra? Ja, det är helt Daniel otroligt Kärnström! Att det är Kärnström som får göra det. Ordnar det som förmodligen blir ett SM-guld till AIK. Hans 11:e säsong i AIK. Men du, vilken... Det här är helt otroligt. Kärnström utav alla spelare. Lagkaptenen med det stora AIK-hjärtat. Ja, det är helt alltså. Vilken saga för Kärnström, ja. Och för AIK. Vilken saga. Kärnström. Ja, det här Dooley Johnson gör det. Det är väldigt lätt att man går på skott och försöker vara förhastas i det här läget. Men chippar ut det till Kärnström som tar hela löpningen. Det vet vi att han ofta gör. Får med sig bollen på första tillslaget. Inte perfekt faktiskt. Kommer lite ur vinkel men får bra träff i nästa läge. Slaget är förlorat. Jakob Johansson. Ja, där kommer nästan faktiskt 2-2. Trots att det är uppe i 95 och nu börjar det bli lite irritation där nere. Där kommer. Där är slut. AIK är svenska mästare i fotboll 2009. 11 års väntan är över för AIK. Nu är de bäst i Sverige igen. Efter en tapper vändning här mot Göteborg. Och ni ser själva glädjescenerna ifrån de instormande AIK-supportrarna. Springer de och ska håna Göteborg-klacken också. Koncentrera dig på dina egna spelare. Kan du beskriva dina känslor just nu? Jag visste det hela tiden. Jag sa hela tiden att vi skulle vinna. Två dagar innan jag gjorde den här tatueringen. AIK guld 2-9. Alla snackar om att vi bara snackar. Men vi vann till slut. Det var för min familj och alla som trodde på mig och Rinkeby och alla förorter i Sverige, man. Hur upplevde du den här matchen? De gjorde 1-0. Vi var lite skärrade. Vi visste inte vad som hände. Och sen vi gick in och alla började tänka, grabbar, vi kan vinna SM-guld. Jag bara 1-1, vi gör 1-1. Sen tjänar kungen. Spelat här 11 år, han gör mål, mannen. Det är inte bättre känsla än det här. Jag har drömt om det här, mannen. Sen jag var liten. Jag tyckte det hände någonting med dig också. För egen del så kändes det som att du var en helt annan person i andra halvlek. Jag fick några meddelanden i mobilen. Jag kollade i min mobil. Mina kompisar sa att du är sämst. Jag tänkte jag måste höja mig lite och så. Sen tränaren snackade lite med mig. Och sen jag tänkte, mannen, alla i hela Sverige kollar på den här matchen. Det är dags för show. Jag snackar om mina shower hela tiden. Det är dags, mannen. Vi har Pelle igen. Ja, och vi laddar för en fotbollsfest och en inramning hittills som har varit fenomenal. Men nu så är det ju så att spelarna kliver av planen. Och du, ni som har följt utvecklingen vad det gäller Svenska fotbollförbundets direktiv när det gäller bengaliska eldar från läktarplats känner till det att... Instruktionerna är så att så fort det är alltså din till Rasmus Jönsson med det här öppna läget. Boasan helt fri där borta. Jönsson ska passa det göra till Boasan som du säger 1-0.
mål! Rashid Bouazzan från Rasmus Jönsson. Efter halvtimmen spelad och då är det jubelscener borta vid den där kortsidan där de har gjort målet. Går in bollen, men nu kommer några viktigare saker i det här läget som vi måste prata om. Per Hansson utanför. Vi måste titta hur det är med Per Hansson. Först nu reagerar alla. Det är nämligen en Malmö-supporter springer in. Vad är det frågan? Titta på det här. Så här, det här är bedrövligt. Det finns ju hur mycket vakter som helst runt omkring där. Hur kan han komma in? Det började alltså med att det kastades ut ett knallskott mot Per Hansson som då rasade ihop. Jag vet inte om Hansson som blev träffad. Ja, det var den matchen där. Ja. Det här är avbrott. Ja. Blev det avbrott i Södertälje så blir det inget mer spel i den här matchen. Hansson har möjligen fått... Han har i alla fall ont i örat, det visar. Som kommer här ute då, den passningen blev kanske lite lång men in i mitten då, det är Vecchia och i mitten finns Kiese Thelin. Vecchia vill vrida in, Anasi där också, Isak Kiese Thelin går för avslutet och så straff. Det är straff. Vecchia i favoritposition in här, får vi se vad Ibrahim gör. Sätter upp foten när Isak Kiese Thelin skjuter, men av den stora skyttekungen Isak Kiese Thelin. Om MFF ska ta ledningen i den stora guldfinalen med ett mål mot noll. Och han gör det! Är det guldmålet? Det är långt kvar, men här har vi MFF-jublet. Jag vill först vända mig emot att det blir, alltså att det har varit lika illa under lång tid, blivit värre och värre. Det var en ganska, om man jämför med övriga Europa, en hyfsat lugn period i Allsvenskan innan pandemin. Sen finns det en europeisk trend efter pandemin med en acceleration med mer ordningsstörningar, mer inkastade föremål och den typen av saker som vi såg igår bland annat. Så att vi har liksom en ny... Sen den invigdes 2012 varit utsåld för allsvensk fotboll, men idag är den dagen. AIK Hammarby 1-2 i serien inför den 22 omgången. De möts nu i vad som kallas för superderbyt på Friends Arena i Solna. Friends Arena i Solna och derbyt AIK Hammarby. Viktig match för allsvenska guldstriden och jakten på Lennart Johanssons pokal 2018. Här går undan på kanten, för där kommer Lindqvist i full fart. Ställs mot Sandberg. Tvingas stanna upp lite grann. Kristoffer Olsson som måttar in den mot Henok Goito som faller. Och det är straff för AIK. Precis som i det första derbyt så får AIK straff. Betydligt tidigare den här gången. Titta på duellen mot Borges. Ja, Goito som kopplar ett grepp i tröjan på Borges. Goito mot Vilan. Missa mål på den här gyllene möjligheten för AIK. Han gör det ju så bra. Pausfinten, där ser vi steget. Ser vart vilande på väg och så ska ju bara bollen rullas in med en meters marginal. Kristoffer Olsson direkt upp mot Elionossi. Han har Henok Goito med sig. Elionossi sätter fart. Ja, det går undan. Henok Goito skjuter i mål! Hen
omställningsläge i AIK. Hyfsat läge, men ändå bara 2-3. Förlusten mot AIK. Och matchen är slut när Stefan Johannesson låser i sin pipa. AIK lyckas igen besegra Hammarby med matchens enda mål. Henok Goitom blir den stora hjälten efter en framspelning från Tarik El-Yonossi i den andra halvleken efter att Goitom i den första bränt straff.